Så är det. Hallå, ja. Är de, hör ni mig eller? Är de, ja, jag hörde. Är de såna? Mm, då, nej. Thomas, du har spelat Diablo. Ja, closed beta. Du sprang och köpte spelet för att få spela den här för våra tittare. Precis. Och du sa ju någonting väldigt bra där innan när vi snackade lite där nere, så sa Tommy att bara blir man inte lite färgad över att spela ett spel som inte är klart. Och då sa jag, jo, det är klart man blir. Och det har man ju också blivit nu efter att ha spelat det här. Vi har spelat fram till level 25 som var maxlevel på closed beta. Och det tog 6 timmar. Ja, typ någonting sånt. Det kan, du kan göra det mycket snabbare. Mm. Mycket, mycket snabbare. Så att, och det är ju ett tempo som jag inte riktigt vän med. Alltså det går väldigt fort. Okej. Alltså, nu är det ju så givetvis i alla andra, i alla spel så är de första levelarna väldigt snabba att komma till. Mm. Men det jag var inte var vän med, det var väl att jag skulle bli överröst med massa loot. Det är inte mycket loot, men det är bra loot. Mm. Och det, jag menar, jag har ju sett folk som är helt kittade med full legendary på level 25. Ja. Och det är inte riktigt där jag vill vara med såna här spel. Mm. Men jag tror att det är nog bara för att jag är så gammal och är van vid Diablo 1 och 2. Du är en gammal farbror, ja. Och du är inte van vid att kidsen vill att det ska hända någonting direkt. Direkt, ja, precis. Annars swipar de så vidare. Det finns liksom ingen bragging rights på grejerna. Som när på Diablo 2 så var det nästan omöjligt att få en legendary. Jag sökte i flera år efter en efter en pilbåg som heter Wind Force. Ja. Som jag aldrig fick. Du vet, det var liksom en mytomspunnen grej. Och en, som de här runesen som man gjorde i Heraldic Cube, så fanns det en sod rune. Det var en på någon miljard eller någonting att få en sån dropp. Så helt omöjligt att få. Men den fanns där, den låg där någonstans. Fanns men det är den ingen som har den. Nej, precis. Bara devsen har den. Ja, precis. Och spelar du liksom på en closed internet på Diablo 2, så var det nästan, folk fuskade givetvis, men det fanns, om du spelade det legit så var det väldigt svårt att få de här grejerna. Och så är det ju inte här. Nej. Och det är väldigt, väldigt casual, får man ju lov att säga. Det passar väldigt, väldigt många. Men det kommer ju inte vara som Path of Exile till exempel, som är väldigt komplicerat. Som är oförlåtande och du har builds som är liksom på Excel-ark. Och det, så här är det ju inte här. Men det kommer passa väldigt många. Och gameplayen då är ju jättebra. Okay. Så att det känns som ett Diablo 2 och 3 däremellan. Och bara väldigt initiellt bra spel. Liksom. Det jag tänkte på när jag sett gameplay som du har spelat in. Det är ju det att det här känns, helt plötsligt blir jag intresserad av Diablo. Jag tyckte om Diablo 1 jättemycket. Diablo 2 tyckte jag om, men det hade ju så här rubberbanding och nätverksproblem. Så att allt fryser och så går det 5 sekunder, allt fryst, och sen kommer allt, allt händer på en gång. Så jag slutade spela det ren vred och gav bort det. Jag gillade 2:an jättemycket, för det kändes som ett bra spel, förutom bara de här nätverksgrejerna. 3:an ursäkta. 3:an spelar jag. Det gillar jag inte alls. Nej, vi spelade ju det på release då, jag hade så här LAN liksom, och bara köttade. Men det var ju broken i början. Det var verkligen inte. Men det kändes som att de hade gått ifrån liksom det som var Diablo 2 på något sätt. Ja. Diablo 1 och 2 var ungefär samma upplevelse. Diablo 3 var lite annorlunda. Här känns det som att de har gått tillbaka till det som var Diablo. Ja, precis. I varje fall estetiskt så är ju det här tillbaka till mörkret. Alltså det är ju extremt brutalt, och initiellt så får man ju se lite filmer och sånt där, lite intron och sånt, och det är ju 18 plus liksom. Är det slafsigt? Ja, det är väldigt, det är mord och det är väldigt så. Ja. Så att det är inget kids game
Och jag behandlar det som en vuxen när det gäller entertainment. Så att, Jag tror felet en del kan göra när de testar det så här, det här är en closed beta. Om man gör en pre-order så fick man chansen att spela det nu. Sen kommer en open beta snart. Det är helgen. Ja, den är helgen. Ja, felet tror jag som många kan göra, det finns även ett annat spel vi spelar. Ett MMO som vi håller på att titta på just nu. Det är en early access. Vi har spelat en del early access genom våra år. Felet man gör är att man tänker så här, det här är den upplevelse jag kommer få sen. Det kan vara om du testar en mjukvara på en beta på Windows eller en beta till din telefon och du tar ner den och du räknar med att det ska vara en slags så här, path så här, för speciellt inbjudna att ha det senaste som funkar bra och liksom så här. Men jag tror man får nog tänka på att det här är inte färdigt. Nej, men jag tror att de är väldigt nära att gå guld liksom. Jag tror inte det är så mycket mer som de behöver göra. De har ju uppenbarligen ett stort förtroende för sin produkt i och med att de har en open beta, först en closed och så nu en open där alla får spela spelet. Så att det är ju kvalitet här. Det är verkligen det, hög produktionskvalitet hos allt när det gäller Blizzard. Så säger vad man vill om dem, men de är väldigt duktiga på att programmera. Optimera saker. Optimera det här, och det är ju extremt låg recommendation i specs på PC. Sen vet jag inte hur det har tett sig på konsolerna, men det ska väl inte riktigt vara där uppe än, i varje fall utifrån det jag har sett på konsolerna är inte riktigt där uppe med PC. Är det buggigt? Nej, inte buggigt, men det har väl inte den fidelityn bara initiellt då. Det är ju säkerligen så att det kommer vara jättebra sen när det släpps i juni. Men jag tänker, det är ju inte ett avancerat spel. Det är ju grafiskt sett så är det ju inte så superavancerat. Men det ligger ju väldigt mycket system i bakgrunden utav all loot, alla system som finns på plats. Men de tar ju ingen prestanda. Det som tar prestanda är ju grafik, partiklar. Det är hur många monster har på skärmen samtidigt. Ja, partiklar. Partikelsystem är extremt tunga på GPU liksom. Och sen är det ju det, precis som du säger. Det här, jag var ju rädd då att det här skulle vara lite som Lost Ark. Ja. Att det skulle vara väldigt high-end. För Lost Ark är ju extremt high-end och Path of Exile är också väldigt avancerat. Det här är ju inte det. I varje fall inte de här 25 levelarna. Det är väldigt sparsmakt. Du har 6 skills. Det är liksom vänster musknapp, höger musknapp och sen 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. That's it. Du kommer aldrig ha mer skills än så. Och det är någonting jag saknar ifrån Diablo 2. Diablo 2, där kan du liksom i stort sett spela piano på ditt tangentbord, för du hade en massa olika. Så slutar det ju alltid med att man bara använder 1, 2 skills. För det är de du har liksom buffat och sådär. Men jag gillar ändå att kunna ha, att man kan bygga en meta som är lite mer komplex än bara 6 skills. Typ. Hur springer... Sen vet man ju inte att du kommer ha massa gear och grejer som du får bonusar på, så att det kan ju vända och vrida på saker och ting. Men det är väldigt svårt att säga nu. Så initiellt kan man bara säga att det här är ett bra spel. Så. Period. Ja. Det tror jag alla är överens om. Jag tror alla som har spelat det säger att det här är bra. Liksom. Ja. Och jag tror ingen behöver vara orolig för det nu när de har gått och väntat i 26 år på Diablo 4. Alla pratar om det här, snart kommer det liksom. Jag tror ingen behöver vara orolig. Det är väl som du säger, det kändes mycket säsongigt. Ja, sa du. Det gör det i och med att looten är som den är. Nu vet Battle man inte hur betan är så pass att de har uppat looten just bara för de här sessionerna. Det är möjligt.
Men jag får inte känslan av att de faktiskt har det, utan det kommer nog förmodligen vara så att det är ganska mycket bra loot som du får, precis som i Diablo 3. De uppade ju det så in i bomben då. På trean så var, i början på trean så fick du ingen loot. Du fick ju bara blåa. En gul var ju extremt ovanlig. Och i det här så är det ju tvärtom. Du får ju massa loot hela tiden. Kan inte det vara den här grejen då, att när trean kom, då fanns det inte lootboxar? Nej, men de hade ju en betal-AH Auction House. Men jag tänker så här att det fanns inte det här, det fanns knappt sociala medier. Nej. Fanns ingenting sånt som, när vi tittar på sociala medier och samhället idag, det är utvecklat för att ge dig en snabb kick. TikTok, om du lägger ut ett klipp på TikTok så kommer det trenda för att du ska känna, shit, det där var ju nice. Folk ser mig. Och så fortsätter du och då får du inga hits alls. Då måste du jobba för att få de här likesen igen. Ja, nej, ja, precis. Kan inte vara det att de ser på ett nytt sätt att nu måste vi få folk att faktiskt hooka på det här inom den första stunden? Ja, absolut. Det var ju det. De gjorde ju exakt den analysen med Diablo 3. Det var more loot, better loot. Och så bara uppar de det. Och så blev det populärt. Jättemånga spelade Diablo 3. Jag vet inte hur många säsonger de är uppe i nu, men det är typ 18 eller något sånt där. 19. Ja, det är och har hållit på med det i 10 år. Så att jag menar, det är, uppenbarligen så är det ju folk som vill spela på det viset. Gambling går alltid hem. Ja, det är ju ingen gambling. Det är klart bara... det är gambling-mekanik. Alltså inte att du betalar något förutom med din tid. Men du lägger tid och så tänker du en runda till för jag kommer få någonting bättre. En runda till, det är gambling 100%. Det du... är ju med looter, det är ju en looter liksom. Ja, men jag menar, när vi spelar Destiny så vet vi det att vi måste köra den här raiden för då kommer vi nog kanske få det där. Och så kör man igen och så kör man igen och så får man inte det och så kör man igen och så kör man igen. Det här är ju loot-mekanik. Inte att det, alltså, den insats du gör är ju tid och engagera dig. Men det är ju en gambling-mekanik allra högsta grad. Och där tror jag att de har varit tvungna att ändra sig från spela ettan nu. Så ja, nej, det går inte så. Man har ju en, det är som sagt, folk har ju vant sig vid Diablo 3 och hur looten och så delas ut där. Så jag tror väl det är någonstans där de har hamnat. Så att det är väl bara, det är en preferens vad man tycker om och inte. Och sen att det går till live service. Precis, så det kommer vara säsonger. De kommer ju hålla på med det här i all evighet. Jag tror väl bara att gameplay-loopen, alltså från att du är 1 till att du är max-level då, säg. Vad det nu är, om det nu är 100, det vet jag inte. Och sen har du paragon-levels på det. Så du har ju, det är ju en lång väg att gå. Men jag tror ju att... jag vet inte hur just lång den gameplay-loopen kan hålla mig kvar. Det är för mycket loot. Det är det som är frågan. När du kommer upp till topplevelad på Paragon och så, hur får du spelare som har gjort det efter 2 veckor att stanna kvar? Nej, då är det ju säsonger. Då är det ju det. Så att då, men kul, det är en ny säsong. Då går vi in, nu kör vi den här. Kör man det en helg. Så. Färdiga. Jag tycker ju om att ha min karaktär som jag kan bygga i en maklig takt. Tittar vi på Destiny, de har ju löst det bra. Att där känns det ju som det finns content som aldrig tar slut. Och inför varje säsong, då får du en ny power level. Du får nya items. Alltså, det innebär att alla startar på samma nivå igen. Eller hur? Ja, vid varje expansion. Ja, så varje år. Nu har det varit februari 2 gånger. Jag vet inte om det var innan, men det var ju förmodligen. Ja, slightly delayed var de andra lite. Ja, men om vi säger då, varje år så boom, kör man upp power level. Och alla får starta där. Även om du börjar så kommer du starta där, vilket innebär att första minuterna på säsongen, då har alla samma förutsättningar. Ja. I princip. Jag misstänker att det här kommer bli någonting liknande. Nej, det börjar ju annorlunda på grund av att det börjar ju om när det är en ny säsong. Så då är du en nollad gubbe stort sett. Och så gör du en ny, du vet. Det är liksom. Och det är väl det jag inte föredrar. Jag vill ju ha en relation med min karaktär. Så. Men det finns 2 spellägen, va?
Det finns ju, det kommer ju vara det sedvanliga då, du har normal så klarar du kampanjen och sen är det nightmare så klarar du det och sen är det hell. Så det kommer vara det. Jo, för det finns en gubbe som du kör typ en säsong med och en som du vet som du kan spara undan. Ja, ja, alltså du, och så om du inte vill köra säsongen så har du ju fortfarande din gubbe kvar. Absolut. Men ska du spela den nya säsongen så börjar du på noll igen. Ja, precis. Så att visst, du kan ju behålla din, så det var bara det att spelet är uppbyggt på säsongsloopen. Ja. Mm. Istället för att vara en fristående spel. Så. Mm. Eller, det är den känslan jag får. Det är ju extremt svårt att dra de parallellerna nu när spelet inte är klart och inte ute. Men det, jag får den känslan. Och jag, ja. Men de här, när de gör de här säsongsmodellen då, det är typ att de brukar alltid buffa någon klass då. Så att de vill ju typ att man ska köra med en speciell typ eller en speciell bild. Vad ska man bygga upp mot den då? Och det är väl det just de försöker få folk precis att det är prova ett nytt då. Det är ett jättebra sätt att få folk att komma tillbaka. Ja. Så är det ju. Så att, vad, om man tittar på din dator nu. Du sitter ju på ett halvt monster. Du sitter väl på en 3080? Ja. Ja. Du säger att det flyter på bra. Hur flyter det på någon som sitter på 1080 eller... De du har spelat med och så. Nu har ju de allra flesta en bra maskin som jag känner. Alla 3090. Nej, men så. Men det är ju som sagt, vi tittar ju här på någon som hade gjort spelade på Steam-däcken. Det flyter ju hur bra som helst. Så att du har ju extremt låga barriärer här. För att kunna, vi tittar ju på recommended specs, det var ju helt galet. Du kan ha en dator. 486 DX2. 256K minne, då funkar det. Men jag kan bara säga för att jag körde Diablo 3 på Switchen. Jättebra version. Ett jävla mirakel att de kan köra den på det sättet då, med så mycket grejer som händer. Men man får tänka på att det är en 2,5D-titel. Jag har inte gått in och tittat tekniskt, men jag kan ju förmoda att mycket är platt. Det är uppifrån. Mycket grejer är ju säkert... de är säkert... alltså, när man jobbar med ljussättning och så, då kan man baka in ljuset, bake the light i sin miljö istället för att ha en fri ljussättning som rör sig och så här. Mycket sådana tricks kan du göra, så att det här är ju liksom en halv 3D. Precis, du har en fixad kameravinkel och det är Så att jag tror att hade vi haft så här, vi hade kunnat snurra på allting, det kan man inte, va? Nej. Då har vi ju ännu mer svårigheter. Så jag tänker ju att det här är ett underbart spel att få flyta på vad som helst. Ja, jag tror ju att jag skulle ju ändå vilja rekommendera att folk nu när det kommer en öppna betan här, nu som kommer i helgen, att man sätter sig ner och testar spelet. För att det är väldigt... det är mysigt, är det. Det är väl, på det är ett väl... mörkt sätt. Ja. Men det är, du vet, så fort du kommer in i det här lunket som är en action-RPG, så blir det väldigt avslappnat. Det och blir det är väl... liksom bara klicka lite. Det är väl väldigt, det är väl väldigt rewarding. Ja, gambling mechanics. Jag säger ju det. Ja, men alltså, det här är ju urtypen till gambling mechanics. Varför spelade du Diablo? Jo, för att få ny loot. Ja. Det är ju så, pang, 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 du får ny loot. Man gör ju det för att man vill bli mäktigare. Så jag vet inte, Och jag är sjukt peppad på den här. För första gången på länge så känner jag att Diablo ska bli roligt att spela igen. Det kommer passa dig väldigt bra. Jag tror det. Ja, det här är ju... Det är också på något sätt... Vi har ju sett roguelites och sånt som har kommit på senare år. Det här är ju den känslan vi har i Hades och många andra spel, tänker jag. Ja, det är absolut. Samma gameplay typ. Ja, här kan du gå hela vägen då och köra hardcore. Ja. Då är du permadeath när du dör. Ja, give it to me. Nej. Ja. Nej. Ska du spela? Ja, det är klart. Det är klart. Ja. Juni är det release, va? Ja. Och crossplay. Det är crossplay, ja. Det är mäktigt. Ja, det är mäktigt. Är det alla plattformar? Ja, Switch är inte med där. Det tror jag inte, nej. Men det är så fett. Ja. Vi är peppade på den här. Ja, det är kul med crossplay där. Det är jättebra. Kommentera gärna nedan vad ni tycker och vad ni förväntar er av den här. Och vi kommer ju självklart att göra en full video när den är ute, full versionen. Då kommer vi hamra hårt på den här. För vi tror att
Vi har sagt det nu. Vi satt och sa det för en timme sen, sa vi helsike vilket år det här är. Ja. Med spelreleaser. Ja, exakt. Vi har Metroid Prime. Mm. Vi har Hogwarts. Mm. Vi har Wulong. Ja. Vi har Resident Evil. Mm. 4 en remake som har fått fantastiska betyg. Mm. Diablo, Final Fantasy. Diablo, Starfield. Final Fantasy. Zelda. Ja, Zelda. Tears of the Kingdom. Zelda kommer som en afterthought. Ja, okay. Ja. Det här är 1997 igen. Ja, kanske lite 2007. Våran Game Awards i år kommer bli helt insane. Ja, ja. Jag tror det är bara Zelda som kan vinna ändå. Ja. Annars blir jag... Ja, ja, jag vet ju vilken vinnaren är. Ja. Hoppas ni gillar videon. Mm. Kommentera ner där om ni har några frågor eller så. Och så till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej. Hej.